Hallå! Hej! Hej! Välkommen in! Tack! Vem har vi framför oss? Här har vi Isabel Holmgren, 23 år, kommer från Borlänge. Vad ska du köra för sång? Jag tänkte köra Rise Up. Varsågod! Axlarna ner, bra. You're broken down and tired of living life on a merry-go-round. You can find a fighter, but I see it in you. We gon' walk it out. And I rise up, I rise like the day. And I rise up, I rise unafraid. I rise up, and I do it a thousand times again. And all we need is hope. And for that we have each other. That's that why we have each other. And we will rise. Jag sätter igång en slags röstning för att jag är så upprymd och är lite ivrig. Jag säger ja, jag vill ha med dig. Och du gör det ännu enklare. Du får ett ja med dig också, så har du två ja med dig. Hirsti, vad säger du då? Ja, så att vi ska ha... Ja, jag säger ja. Ja, det ser du. Nu har du tre ja. Vad gör vi då? Ska vi ta en fullpott eller vad händer? Ja, ska vi ha en fullpott? Vi kör en fullpott! Ja, vi kör en fullpott! Du är jättebra. Ja. Hej, vi ses sen. Ja, ta med dig Jordan, kan jag lära min frans att gå. Hej.